att läta 13 heislöner. Vi läta en särlig fair play heislön till tali i Vodafone-deltene som funnit fakt guldkost. Det är en heislön som svenskaren Søren Flink skipar fyra. Vi finner en vinnaren av Baltakappingen i socialen. Det är baltar som utåtarskrivare av socialen läta linon efter disnon. Och baltarna vill latna för spel och för underhållsvirre. Och ikväll kunde jag veta vad fel har funnit flest baltar i Vodafone-deltene i år. Och så leder vi dessa heislöner till toppskyttar och årsens bästa spelare till kvinnor och mannen. Till vänjare, livformen och utåtarsjournalister som har adekvat för de bästa spelaren. Ørslig är greit och därför vi det avdöga kommande timan. Men först är det fair play heislönen till Christian Andreasen, forskare i FSF, som får att handla det. Görs väl? Ja, det är Svien Søren Flink som har en hemmasida om förskan fotboll i Sverige. Han leter årliga ett fair play heislön till förskan idrott och heislönen vill leta till det. Li och i Vodafone-deltene som finns faktiskt gul och röd kost. Och att när man har gjort upp i år så visste det sig att det tre bästa lige, det var Ebesteimer, och det som finns en näst faktiskt, det var Hape, och vinnaren av Fairplay Virslund i 2012 är B36. Så jag får be om på för B60 att komma och ta emot i Höjslund. Så tar vi